För att få med dig läsaren så måste du nå botten i din huvudperson ganska snabbt. Vad betyder det? Det ska du få lära dig här. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Då är det dags! Jag läser många romaner med författare som har ganska intressanta huvudpersoner. Eller protagonister som vi också säger i branschen. De här huvudpersonerna driver spännande projekt och vi känner en hel del för dem. Men de når inte botten i sin huvudperson och de gör inte särskilt snabbt vilket gör att jag tappar intresset och de berör mig inte på djupet. Så vad betyder det här med botten, att nå botten i sin huvudperson? Jo, det är så att du som författare behöver visa läsaren vad som pågår innerst inne i din protagonist. Vad den här protagonisten har för förhoppningar. Vad den här protagonisten går igång på, vad den här protagonisten har för rädslor. Vad som finns där innerst inne som hon är mest rädd för eller vad hon har där i sin backstory, i sitt bakland, vad hon har varit med om som berör henne fortfarande än idag. Du kan skriva om en huvudperson som är uttråkad på jobbet, du kan skriva om en som inte mår särskilt bra. Men det här är ju ganska negativa saker. Och bara för att du säger att en person inte mår särskilt bra eller för att en person inte trivs på jobbet, då gör ju inte det att jag bondar med den här huvudpersonen. Nej, vi behöver få reda på på vilket sätt den här personen är uttråkad eller vantrivs på jobbet. Vad det får för konsekvenser på djupet för den här personen. Vad det gör för hennes beslutsfattande. Sådana saker. Det är först när du kommer dit som vi läsare blir berörda. När jag pratar om att nå botten i en protagonist så pratar jag om det existentiella. Det som gör att protagonisten kan andas eller inte kan andas, kan sova, inte kan sova. Och det är faktiskt så att inte ens om du skriver om en person vars mamma plötsligt avlider så betyder det inte det att vi intresserar oss för den här protagonisten vars mamma plötsligt har avlidit. Vi måste förstå vad har de haft för kontakt i så fall. Och hur på djupet berör det här protagonisten? Vad får det henne att göra i vardagen? Vad var det i deras kontakt som var så speciell? Det här måste du komma fram till. Och det är bra om du som författare kommer fram till det ganska snabbt. Vi som läsare vill få reda på det här så fort protagonisten introduceras. Vi vill ana den här botten precis på en gång. Jag återkommer till Patricia Highsmiths karaktär Tom Ripley. En ganska avskyvärd karaktär men som Patricia Highsmith direkt från början får oss att se in i se själva den djupaste botten, den djupaste avgrunden i. Tom Ripley har ju alltså vuxit upp med en elak faster. Hans föräldrar dog i hamnen i Boston. Han har inga vänner, han är ganska fattig och han lever på ganska eh, märkliga affärer. Han gör skumraska affärer. men vi unnar honom det, för allt det som han har missat i livet måste han på något vis ta igen. Nu ska du tittare få göra en övning där du själv får testa det här. Lista tre saker som din protagonist varit med om i sin barndom som påverkar henne än idag. Lista tre stycken saker som händer din protagonist i nutid och som berör henne starkt. Lista tre stycken konkreta saker som din protagonist gör i vardagen för att dämpa sin oro. Det är så viktigt att du når botten i din protagonist och att du gör det snabbt. Du kan ha världens mest spännande handling men det spelar ingen roll för läsaren kommer inte bry sig om den här handlingen eller din huvudperson om du inte når botten i henne på en gång. Lycka till med romanen!